So Norse. The Nordic Kunglig. Don't bring me down. Don't bring me down. Okej, den här är Hej Edvin, det här är bra för content. Den här. Vad sa du? Fan, den här är stor då. Den här laddade ju fan upp och jag tog den långt igen. Don't ring me. Ja, hallå. Lalalala. Men Benja, du kommer ju aldrig komma in. Hide and seek. Ey, vet du hur kunglig den är? Tjena, Edvin. Ah, ey, det är bra för content. Är det bra eller? Kom igen. Jag får inte börja idag. Eller jag vill börja idag. Fan. Nej, men det finns här. Secret gömt eller något skit. Vecka 10, när har du lov? Hallå, det finns i huset som finns här secret gömställen bak så alltså det som... här. Don't bring me. Det här är kungligt. Jag vet, men det här är tvärkungligt. Jag ska komma och leta efter er om 10 sekunder. Men nej, det här är säkert avstråket. Nej. Ni får ju sälja tråd av ni och sånt. Så. Don't bring me. Nej, lite den här kartan. Jag vill värda sånt för... Nu lämnade alla. Jag är in. Alltså, shit. Don't bring me in. Men du gick nyss in i skiten. Men du skulle köra boxfight zone. Jag måste ta ut den då. Fan, den är så jävla kunglig. Ja, annars är det som mål. Don't bring me in. Jag har redan gjort det. Stopp den. Ja. Screamin' boys. Don't bring me inte. Nej, det här är sån box. Ja. Jag är inte välkommen till streamen. Benja, gå in och följ mig. Följa dig på YouTube. Va? Så man tror man vill ha typ kört. Benja, du får följa mig. Nej, inte nu. Ja, Benja, jag tycker det. Nej, fan, jag drog åt fel håll. GG boys, waiting for Zone Wars to finish. Ey, vad, jag kom in i något annat värld. Ja, popsfight. Aha, må, vad fan är du? Oj, alltså. What the fuck? Det där laddar vi det inbåt, ja. Ja, jag är 100 igen, det är lugnt. Alltså, what the fuck? Åh, jag skulle ju blocka dig. Oh, fuck, jag fanns sämst loot. Jag hade världens sämsta loot. Jag hade så här very typ good loot, tror jag. Jag hade eller? Bad. Jag hade en grön AR, en lever, en... Flopper och en bouncer. Jag hade skar, lila lever och typ ja, jag hade, och jag hade typ inga mats heller kött. Är det boxfight nu då? När jag dör du så är det boxfight. Ja. Fast det är ju boxfight med en själv när man dör. Ja. Ja, ju. För det kommer aldrig bli mer än två som dör. Ja. Jag fick typ jätteliten boxfight. Don't bring me down, down. Men det här är inte så. Det är båda. Jag kan se om det är en sniper, ja. Ja, det är AK. Ja, det var där jag är lite fikare. Men alltså, vem är som är... Han mår på hajt, så jag har den. Åh, jävlar, jag har... Han mår på hajt. Ut på hand och jag tar en stort bevik. Håll käft! That information is unnecessary. Aha. Hey, jag ber dig snälla.
Var det stormen? Jag fattar ingenting. Nej, det var 0,2 sekunder kvar på min nedkit. Fan. Nej. Ja. Ey, box fight, let's go. Du kommer inte försöka box fight. Alltså jag har 0 poäng, skämt. Edvin, vad heter du? Edvin HD. Edvin spanar alltid på en ena sidan själv. Jävlar Edvin. Aj fan, jag är inte. Jävlar. Edvin, du har ju fan 5 likes nu. Fan fick du det? Jävlar. Han har gått in och likat sig själv med olika konton. Nej, det är jag som har likat dem på 4. Följer du mig också på 4? Nej, jag kan göra det. Ja. Men jag är kul om detta här. Jag ska också lämna sen, jag ska inte döda den. Ja, vad gör du det med vem då? Va? Vem är vem av er? Eller jag som vet. Hon går för en no-scope på er. Hon går för en no-scope på Mo. Don't bring me down. Jävlar. Ja. Det vem är bait? Jaha, men bra. Jaha, jag såg att det var du. Jag såg på det. Det. 50, vi har 10 match kvar. Jag har ingen match. Yes! Hallå, varför kör vi inte boxfight somewhere? Eller typ arena. Men vi kör lite boxfight somewhere förstås som vi skulle. Hallå, har någon av er kastat? Nej. Nej. Du behöver 1000 followers på typ TikTok eller något. Ja, det är på Insta. På Insta är typ 10 000. Fan, har du 10 000 följare? För jag är snygg. Sätt in en matta, jag vet inte. Jag kanske har någon. Den här heter Box White Zone. Och så går det en fel.
Men jag vill med, jag testade att få en sån där sak för typ ett år sedan. Och så fick jag aldrig det. Eller de, så att någon skulle skicka ett typ mail för som skickade aldrig det. Men du måste handla om Fortnite. Annars gäller det inte. Men? Alltså det måste handla om Fortnite för att du ska få en sån custom kod. Du kan inte ha typ som så, alltså bilder på dig själv. Det tar de ju inte. Nej, jag har lagt upp typ några så här Fortnite-videos så här tvärdåliga typ. Du har lagt upp när du typ det var för typ 1,5 år sedan jag gjorde det, alltså. Typ 1 år, alltså. Hallå, vi kör bara det nu. Och så jag upp när jag hade typ 500 eller 600 fps. Det var så här. Hallå, ska du inte svara en som kommenterar till Edwin? Jag har redan gjort det. Och det var typ 10 minuter sen. Det var innan du kom, typ. Okay. Det är innan jag kom. Han började streama så här, efter jag hade kommit. Alltså Benedikt, skriva vad jag hörde. Ja, jag hinner typ köra den här sen. Sen måste jag dra. Ja. Det är dumt. Ja. Hallå, Hamo, hur länge är du borta? Typ 2. Är det hur länge ska du äta? Kanske 10 minuter. Fortnite live svenska. En gay default. Var landar vi då? Ja. Det är så vi är själva. Ja. Fan. Eller så vinter. Jag såg steps, jag vet inte om det är botten eller inte. Fan, det är som skjuter då. Ja, han mår knocka någon. Han mår skikta honom. Han mår skikta honom. Jumping. Om jag kikar tar nytt. Hallå, hur får man att få ta en sån här? Du ska få den här hosling, sån har jag. Jag känner det.
Nej, jag har stupid också. Han kanske inte är färdig. Men då måste du ha PayPal. Ja, men alltså jag har ju Swish i... Det är folk på mig, boys. Jag får hjälp. Okej, jag kommer. Jag ska bara uppgradera till en gång. Kik Dana, jag ber dig. Han lämnade på sen. Okej. Var? De är nära. Hallå, ta byggen. Jag vet, de är tvär nära. Ta byggen. Var är den? Jag kan stacka på den. Ja, men de är typ tvärnare här. Han och jag kan inte tvärnare. Eller ja, jag är säker. Var? Eller så är det bara glitchat typ. En till bygg. Nej, det brukar inte vara glitchat. Eller ja, jag kan byta ut den. Eller så poppar den. Ja, det finns. Här satt det in. De är fett nära. Kolla nära. Nej, men det måste vara glitchat. Nej, för liksom... Ja, det blir längre ifrån där och sen... De går åt, ja. Kolla nära där det står bilar, för han kör en bil, hörde jag. Ja, där, jag ser. Vart? Fan, Hamo, du sa att man inte kunde ha helvitt. Vem? Dra måste jag se på. Jag ska kolla på det. Dra måste jag se på. Oh, jävlar. What the fuck, jag tror något sånt. Sjuk snipe. Ja, den där var ganska clean tycker jag. Pang. Jag tror jag ska göra ett montage och lägga upp och sen har vi det. Klippte du den? Nice, då drar vi vidare. Hur många kills har vi? Vi har minus 20 än så länge. Åh, är det inte sånt? Den där. Så, kolla, den är tillbaka. Ja. Benja, hur många kom som är du inne på? Vad frågan? Ja, ett. Vad jag må. Fiskar. Du har mjutat dig i mitten nu. Ja, då, jag unmutade men så blev jag mutad igen. Jaha, ja. Jag har inte hört det. Nej, jag fiskar. Ja, fishing fiskar. Ja, jo, jag vet. Är det någon som har bättre än en grå lever? Nej. Jag har en blå, tack. Du kan ni kan uppgradera 40 guld, va? Nej. Alltså, i Misty. Man har 145 guld kan vara lila, tack. Från vadå? Bra. Uppgradera. Eller för att då måste man ha en blå tack först. Någon som stäcker flopper eller jag kan stäcka något där. Jag har 6 minis och 4 flopper. Någon får ta flopper. Jag droppar mina minis så kan jag ta något. Jag kan Jag har bara 3 minis. Ja. Kasta en. Ja. Okay. Jag har 5 stycken. Vad skulle jag ta, slurp eller flopper? Ta flopper. Okay. Jag har 6 minus. Jag har 3 byggs en. Åh,
Åh, en blå lever. Folk snipar. Härifrån typ. Eller... Det kan vara bilden jag såg typ ett såhär, eller det blev typ såhär gult. Ja, det skott. Det kan vara det gnista. Från bilen typ gör. Ja, man kan ju tre. Så vi tar den här bilen bara istället. Båda sitter där med snackar. Ja, jag nådde inte rätt. Jävla fobben är fan sjuk när man sitter där på. Jävla. Vad gör du? Folk där. 104. Jag kör igen. Hans teammate är perfekt. Vi har våran va? Det var inte hans teammate som då. Nej, det är två default. Oj, vänta, är det minis minis? Akta, vart är de, vart är de, vart är de? Där nere vid väggen. Där. Är de ända där borta? Har du en big bana? Ja. Oh. En reboot. Nej, weeping med rebooting. Oh. Men jag slänger en big. Jaha, nu kan jag ta mina minis. Jag råkar plocka upp en minis. De är inte kvar där nere. Jo, det är en där. Vi drar till weeping, alltså de flyttar mig så de är bra. Ja. De rebootade ju. Ja. Okej. Helt stilla ibland. Nej. När de skjuter. Vänta, hamo. Okej, vänta, jag kommer gå för snipa. Jag gömmer. Jaha, du sniper. Nej. Ja, jag är bakom dig bara så du vet. Fan vad spray de gör. Jo tack. De har buskat. Ska vi se? Vi måste prata bra alltså. 105? Fisken tror jag det var. Nice. Kom vi pusha. Vi borde pusha in igen kan vi alla ens. Nej, håll på jag är utanför. Nope. Nej. Jag finchar. Det lagade till när jag sköt. Jag finchar dem. Spray, 90! Ja, nu pushar vi. Nu pushar vi, jag har tagit 90 kill. Det är i alla fall... Jag går upp. Jag går också. Boxad. Du har vägg, du har vägg ut. Du har vägg ut. Fan, det är en trio. Ej, de är under mig. Jag tar en. Tagen cracked. 84 på en annan. Nice. Red JD cracked. Han är cracked. Nya box. Det kan vara till en kraftig. En av ett. Jag finns jag. Akta dunnan, akta dunnan. Då dödar ni han. En kvar. Jag finner inte. På mig. Ja. 100. Ett. Död. Tar du för stilen? Nej, men det är lugnt. Super kill. Alla har. Jag har 3 big 3 propers. Jag har 8 kill och sweep. Plus.
har någon shotgunskott? Jag har 5 i mitt vapen. Oh, nej, jag har typ inget. Jag splittar den. Då har ni träning då, någon av er. Mm. Mår du? Hallå, om vi grindar tvär mycket kanske Naked kommer bli champion. Och då kan vi chefen ses. Det börjar klockan 6. Men då, vart har du de här shotgunskotten? Hallå Benny, jag kan spela... För jag har lektion om 20 minuter. Hallå, vad är shotgun? Men jag droppade ju. Ja, men vart? Benny, du plockade upp det. Jaha, ja, jag tar mycket. Ja, jag droppade. Jag har 220. Ja, jag droppade. Här, Hammo, kom. Hammo, kom. In i cykeln, vänta. Deplacement om 2. Vi väntar på det. Mm. Och nu blinkar det på skrymmen här. Det var boom, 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 boom. Jag gaddar de här svamparna. Jag ska dock inte ha mer om det. Ja, men det är bra. Jaha, jaha. Men jag har 6 chugflash och 6... Jag har sådana här fullt. Jag har 3 floppers och 3 bigs. Bra. Vi är starkt. Jag ska bara kolla om det är folk bakom. Vi måste ha mer kills, det kommer bli typ... Det blir inte jättemycket scream. Lite ändå, det brukar inte vara så många. Men vi möter väl alla som vi möter i champs? Ja. Varför är ingen bra? Det är bara för att de är bra på att rotera. De är inte bra på att fightas. Ja, men exakt, det är ju solo. Det var svårare i Div 7 än vad det är i champs. Det är bara för att alla är tryhard. Jag är i champs, dör alla direkt. Eller så är det svärre så fler som faller dör så snabbt. Alltså, de är ju solo. Ej, folk i... Ja, exakt där. Inte typ där jag satt på kameran. Ska vi ha dem? Man kan inte snipa igenom deras vägg. Nej, de satt inte där. En. Kom igen, boys. De här har vi. Jag tar high ground på taket med bouncer. Jag har mycket att ta till high ground. Nej, det kan snipa ta igen. Jag har en start. Nice. 84, 109. En är FHB. Han är också FHB. Jag kan båda. Fan, det var nära att vi dog där, boys. Jobba. Det är big som någon vill kanske poppa en. Jag kan poppa en bara för att. Välkommen till streamen. Ja, jag vill ha sniper. Jag ska droppa 3 big 6 chugs eller 3 floppers. Jag droppar alla. Jag droppar big 6. Typ alla. Det ligger 3 bigs här. Någon som vill... Jag har en slurpfish. Hallå, droppa alla rockets. Droppa alla rockets nu. Hallå, droppa din slurpfish för 3 bigs. Jaja. Benny, har du rockets? Nej. Jag släppte ju 5 stycken. Jag vet, men... Kanske mer. Hallå, jag har bara en P90, en lila tag och en rocket launcher nu, så jag har ingen... Varför har du ingen AR? Nej, jag droppade den för en rocket launcher. Ja, men droppa in P90, då för den. Nej, men P90, alltså jag hade bara en grön AR. Men skit i det, vi måste ha mer kills, kom. Pushar här. Det är en kille som glider här. Det här är en kille. Det är folk som roterar ner här, Nordan. Bra, vi... Jag skjuter ner. Det var någon som bounce. Ja, han tog 15 fall damage. Kan vi börja, eller vi kan dra in cirkeln eller gå för snaps egentligen. Ja. En close, där bara. Här bakom stenarna. Ja, vi pushar. Bakom huset. Vid huset. Ja, de på berget gillar det. Ja, det märker jag. Jag pushar mig på mig. Jävlar, jag kommer. Jag är bakom. Jag tar 11 vid, 11 vid tanken. Ja, jag springer. Jag har 4 poppers. 25 på han som vi pushar direkt i början. Jag poppar big. Ja, jag sitter med mål. Ja, vi kommer ut alldeles för. Han är här. Jag försöker få in en spot. Han är längst nere. Jag pushar neråt. Han kommer gå upp på andra sidan. Någon tar andra sidan. Gå upp på andra sidan. Han går ner och så kommer han gå upp andra sidan. Jag vet inte vart han går. Jag vet
sitter under trappan 42. Jag behöver hjälp. Vänta, är du under marken? Ja, den. 84 bit. 17. Åh, jag blir snipad. Jag blir snipad. Vänta, vart är det här, Benjamin? Va? Där är ju 18. Ja, det är tre persar. Det är tre persar. Jag går ner, jag går ner. In i cirkeln. Bra, någon kom. Åh, jävlar, det satt en kille här uppe på campen. Ja, jag måste dra runt, dra ner. De sitter och håller oss här nere. De sitter på andra sidan också. Nej. Vi måste upp här ändå, kom, kom. Jag måste ta på big. Nej, så vi kommer dö av stormen. Vi är inte ta på big. Då, hur fan kommer man upp? Här nere. Vi är bara här och de sitter och håller oss. Nej. Alla är våra editor. Man kan komma upp här också. Jag kommer dö typ. Jag är uppe. Nej, jag är den enda som kommer överleva. Eller Edin kanske också överlever. Nej, jag är inte. Nej, ja. Lämna mig då. Jag kanske överlever. Nej, jag blir lite bra. Bra, Benja, bra. Jävlar, den tog ju fan 8. Jag dog nästan. Jag ska gå på honom. Jag kommer om. Jag måste dra, så jag bara, jag kommer mjuta mig själv. Vad team ska kvar, det är tre. Tre och du. Ja, jag lurar alltså, fucking. Du sköt han rakt i huvudet. Jag hörde inte. Ja, det. Benjamin.
Nej. Han, jag är inne, han sa att det skulle, ja, det tror jag. Ja, vi kör du och det ändå. Ja, men jag börjar på honom. Åka kanske. Ja, okej. Okay. Men vi kör en, vi kör en. Det var en i streamen som frågade om han kunde vara med. Ja, oh, Strikes FN. Ja, oh, vi kan köra... Hallå, det är Wager. Ska vi köra Wager, Benne? Ja. Men då får ju de swisha dig först. För du swimmer. Aj, den hoppade. Ja, visst. Det är två nya skins. Det här. Ja, det är inte så mycket man... Jag vet inte, vi kanske will you, men i sådana fall blir det senare. Sex personer var streamen, vad fan händer, boys? Hallå, Benna. Vi kör creative. Åh. Nej, men vi kör, du har redan bara fallit på oss. Nej, men jag börjar snart. Ja, men vi kör en. Du hinner. Alltså, det är lugnt. Jag börjar om 7 minuter, Benna. Jag skiter. Du behöver inte vara samma hela en dag. Det är liksom... Det är lugnt, strikes. Det är lugnt. Ja, vi kan skriva sen. Min epic är Edwin is reformed. Jag kan... Hallå, Edwin DM. Eller, kolla. Jag ska. Du, jag såg det. Nej, det där är inte vad jag heter Edwin is... Det där heter jag på förrän. Edwin is reformed, där min epic. Edwin, vi kör nu. Jo, men Benny, det är måste. Ja. Vi är missig. Men hallå, Strikes, jag kommer streama sen. Så du, om du följer mig så kommer du få... Och så får du notis. Adabos, snälla, strike chefen. Okej, okay, jag får så. Vad fan är det för landning? Min? Ja. Det lugnt, det är lugnt. Thank you.
taggar mig lika mycket. Taggar han vit? Ja, eller jag kanske taggar han... Okej, okay. Jag med Ilja Flopper och Small Fry. Nu. Okej, nu tar jag. Josef, ja du kan vara med senare, vi kommer köra squad sen. Om jag streamar senare, då kan vi köra squad. What? Va? Nej. Put the 6 cracked farm. Ja, jag sa ju han här. Oh my god. Jag vill inte ta han. Han bygger. Han är tvärlåg. Han är fan låg, det kan jag lite vanta på. Vänta, hur har han... Han chaggade. Han splash, ja han chaggade men han är jättelåg nu. Försöker dada han fort, sen tar du mitt kort. Så, nice. Ta väggen med tacken sen är det lite allt annat. Nice. Nice, nice. Så, ta mitt kort. Du måste ta mitt kort. Ja, det är bara 12 sekunder kvar. Nice. Det är lugnt Josef, tack för att du är inne på streamen. Kung du respekterar. Nice. Jag har börjat. Ja men det är lugnt. Gå på mig samtalet, samtidigt. Nice. Josef, det är du som är kungen här. Men Edwin, du måste upp i champs idag innan sex. Nej, men det hänger inte. Ha? Det hänger inte. Jo, jo. Ja, vi skulle kolla på en film. Åh, oh, nice. Då skiter jag. Nice. Ja, du har inte sett den där. Vad ska du pusha? Jag slutar 13.20 då. När slutar du då, Josef? Har du healing till mig? Mm. Och lila tack, sorry. Ja. Oh. Jag fick nyss. Du kan inte. Vi drar RPG. Va? Drar RPG. Har du på? No.
bild sen ser tvär bra ut nu. Du har inte mobil i bilden va? Nej. Jag bara inte göra något. Jag bara då. Eller jag bara, jag har inte då. Jag tror ingen landar här så det är gratis. Jag har en kikker som popper. Nej, nu har jag bara en popper för jag har den. Oj, vi skulle komma sin faktiskt. Är det folk? Jag vet inte, jag ser så här. Men vänta då, vänta då. Där är dörren öppen. Ja, det är folk här. Och de vet att jag har, de är RPG. Det är 100 på. 113. Nice. Okej. Okay. Jag är 1 HP. 60. Fan. 84. Vad ska jag stärka på? Ska jag droppa chaxen istället för minis? Ska jag inte göra det? Eller många minis är det? 4. Allt ligger bredvid, så luta om och skit. Bredvid rebootarna. Nej. Josef, jag vet inte. Jag tror vi ska köra. Tyvärr, men alltså senare kan du vara med. Men skiter den. Det finns värsta kyl här. Jag har den bil. Kom hit, tryck. Kom hit, tryck.
Vi ska nå 6000 om klockan 6. Jo, jo. Ta allt du kan säga. Ta min in också. Ska jag poppa? Ej, då poppar en vikta i toppen. Nej, jag gör jag inte. Hoppa dem. Jag har en bra loot. Där är fan. Ja, om Shaggy, vi kan ha någon sen. Ej, bil. Om vi ses. Kom fyra pers inne på filmen konstant, det är ändå bra. Kungar hallå, kom. Verkligen var det skit om ni subba och likea. Kom hit. Kom. Var? Okej. Okay. Akta, annars sniper, akta dig. Jag fick heights. 40. Jag konan. Han är ingen bort. Ja, vi stannar på att de försöker dra. Vart tror de? 37, 36, 5 cracked. Nej, nu pushar vi. Ja. Hej, 48! Hej, Benny, jag kom tillbaka, kom tillbaka, kom tillbaka. Då blev du snipad, eller vad? Fan. Fuck! Fitta. Josef, han hade inte varit på. Sorry. För vi vill vara med i en FNCS-cup just nu. Det kommer tjäna. De måste båda komma. Nu kör man vad jag kör. Men hallå, Benny, det är väl en 10-cup? Ja. Nej, vi fick den om inte den går upp. Ja, jag har fan en. Som är kämpis. Ja. Han är bra också. Hur mycket poäng har du nu, Edvin? Han ljuger. 4000. Ey, vad är det för fucking kontroll de har? Men Josef, jag tror inte vi vinner det. Men jo. Alltså, fitt var det alltså. Nej, men jag... Okej. Okay. Fan ska jag... Kubba jävel. Reboot om man vill lägga. Åh, vänta, har du... Ha! Fucking... Nej. Okej, hallå. Titta, men jag kan ju lite placement också. Jag ser för ingen skillnad på stormen alltså. Fan.
en lista och så har vi nämnt på Discord. Som heter Remember, och då får vi spela med oss ofta när vi lägger ut där. Det är mycket pengar du. 4794. Ja, vi har gått upp 300 plus. Snygg, Benja. Ha? Vi är så snygg. Ja. Oh. Vi kommer upp 5000 det här gamet då. Det här gamet, ja det är 240 poäng. Ja. Oh. Jag går minus. Nej, för det är det. Ja, 246 är det för det. Men alltså ändå att du går minus 60 varje gång. Ha? Menar du? Alltså du är bussfär. Jaha. Ja. Det är inte svårt. Alltså, ja, jag vet. Jag bryr mig, alltså det spelar ingen roll om jag går ner en 60, jag vill bara få upp dig 60. Sen kommer jag gå ner hur mycket som helst. Oj jävlar, jag hoppar, vi drar bara här. Typ. Tio och 50 sekunder. Nej. Jo. Där ska det gå. Nej, nog fem. Vänta, nu står det 15 och där står det 7, typ 8 sekunder. Nej, inte så mycket. Alltså det är nog olika för olika, mellan 5 och 15 sekunder. Bra. Jag hänger bakom. En är toppen, jag dödar den. Det är andra för mig. Jag gör ingenting, jag kommer dö. Nej, det kommer du inte. Typ jag är typ 600. Han är toppen. Nice. Här. Vadå? Jag tog inte ett toppen, jag hade inga skott för min pistol. Och minis. Nice. Vänta, ta en biggis eller? För jag har två, eller jag har gjort den innan. Då får vi båda en full. Du behöver inte komma en till. Nej, men det finns jävligt. Jag tror han ska sitta och kolla på skummen. Tom, är det typ 30 kabel, det ser något. Åh, vad får man om då? Du kommer hitta dem. Åh, fan, jag såg till min mix så den typ ramlar. Ska jag inte ta äpplen då? Ja. Äpplen är väl lika bra? Nej. De är fem. Vad är kabel? Tio. På riktigt? Ja. Ja, de är visst. Det är jävligt. Jag tänker inte att det är samma. Nice. Men jag tror man kan stäcka mer äpplen typ. Eller nej, du kan ha 15 kabelis. Äpplen vet jag inte, jag har inte äpplen. Hallå, jag droppar en mini. Jag kastar en mini. Men jag kan inte säkert vara. Men jag hittar inte ens kabel för att se ut som äpplen. Det finns här. Här finns så mycket. Kom till mig. Jag har tagit typ... Jag har 30 nu. Eller jag droppar 15 för en sniper. Hallå, droppar du den här äpplen? Ja, kul.
Men Shaggy Splash är väl hellre. Jag har 3 bigs för dig. Jag fick 150 guld. Se till om jag har guld. Jag bara narko. En blå AK, shucks. Vi börjar rada när du buta här. Vi kan gå för snipe. Jag är en grå tech dock. Man kan få gadra. Jag tror mycket i sanden. Vi har bara 2 kills. Ja. Vi kan då lägga några mer bara för placement. Oh, men placement är länge kvar. Vänta, den är 12 här va? Oh, du är en 12. FNC är som 5,5 timmar. Ja. FNC är som 5,5 timmar. Om 5,5? Ja. Hinner. Alltså vi kan ju hinna om vi går. Vi behöver bara gå 200, typ 250 timmar. Plus. Och det är inte så svårt. Det är så att det är... Jag ska fan också skriva sånt. Måste vi kills? Jag vill typ ta min sanna men jag kan inte. Eller jag droppar min sniper för dem då. Drupp ändå. På streamen, fett nice ändå. Det är väldigt dött då men. Nej, det är ingen här faktiskt. Vi tar det av dem. Jag tror de är här. Jag kan vi gå och kolla om de är där. Ja. Oh. Ja, där de. Okay. Kan jag inte bara få pricka en snipe? Ja, de är två. Men de enda där borta, det är inte värt att pusha mig eller? Tack, jag har dinkan. 37. Bra. Man hinner dodga deras skott när de kommer typ. Kan jag få din sniper ett skott bara? Jag ber dig. Tack. Skjut. Jag tar en pik inte, jag vill låna. Då ska jag kontra mig. Jag tror de har dragit. Ja, han. Vi dröjtar på bangen. De är där. Oj, jag blev snipad. What the fuck? Jag stod inte still. Varifrån? Jag tror det var dem. Okay. Jag tror på berget då.
folk sniper från typ west. Ja, jag är tillbaka. Vi tar hit. Vi tar hit. Hur mycket poäng har ni nu då? 5 mil eller? Nej, 4700. Jag har typ 5000. Men vad gör du? Vi är så, vi skulle ta ett på berget som du sa. Jaha, men jag menar det berget jag är. Jaha, jag kommer. Ja, det är folk nu. Vi skulle kunna boxa upp i cirkeln, det kommer bli scream. Hallå, de här är ju jättelångt ner, men jag vill ändå typ dra en... Jag vill typ inte dra ner på dem dock. Jag är 360 nullskåp. Nej, vi kommer bli W när du kollar cirkeln. Ja. Den är jättedelay. Alla, vi boxar upp. Nej, ja, den kommer inte spola fram. Det är bara 10 sekunder max. Nu kommer vi försöka ta. Kolla imorgon, vi kommer bli dagliga. Jag ska lyssna. Jag ska se. Nu går det trä på screenen. Det, alltså, om du spolar fram, det är max 5-10 sekunder till. Ja, det är det. Och det är inte mycket. Nej, men det är så här... Så man tittar på det och så säger du en sak och så väntar man ju på att det ska hända. Ja, men de hör ju samma saker så samtidigt. Alltså de, ja. Ja, det är ju snabbare i Discord. Alltså för de som tittar är det ju vanligt. De hör ju allt vanligt. Ja, ju. Vad fan snackar vi om en så sutt? Ingen aning. Tycker det är delay på streamen? Vänta, jag ska bara kolla om jag kan skriva på min plan. Peromenaden för oss inne. Vad sa du? Peromenaden för oss inne. Edwin, invita mig. Jag måste äta. Hallå, när du är borta, då fixar vi en ny Discord-server. Nej, jag är borta. Min... Det är Benny. Ja, just. Fem pers inne på skruv, men det är fett nice. Välkommen allihop. Du får ringa handen så hon får titta på den där återaktionen. Nej, men jag får vara med i öron, tycker jag. Va? I huvudet? Ja. Oh. Ja, ja, ja. Vi kommer ha en sån medlemsrank, alltså då man får spela ofta på streamen. Och den kostar 20 spänn. Det är väl 20 spänn i månaden typ. Ja, typ. Men jag kan inte lägga till den än, så nu får man, alltså nu får man swisha 20 spänn. Edwin, varför editar du så alla vet att ni är där? Ja, för du tror inte de vet att vi är här redan. Ni kanske, de kanske inte vet att ni är där. Bounty completed, du är survived. Jag har 290 guld. Alltså om vi bara kom till Misty skulle uppträda till det blir attack, eller jag skulle kunna göra. Men nu kan vi tyvärr inte. Vänta, hur gör man då? Får lägga in disco? Ej, det kommer! Zipline! Så stil då när det är din. Var det du som fick den? Nej. 33. Där. Kom, vi drar in cirkeln. Folk här också. Vi måste röra till det. Nej, de åker ziplinen. Den kom. Jag ska kunna watcha.
Du kan ju sen muta oss i Discord och sen tar du på typ streamen och sen kommer du tillbaka när gamet är klart. Jag stänger av dina hörlurar, alltså du vet den knappen i Discord. Ja. Okej. Okay. Gör det, för alltså, det blir mycket bättre, för jag också kolla på stream och prata med dig, det är jättejobbigt. Jo. Han gick in i soptunnan, Edvin, vilka fuckan? Ja, jag har stängt vi av. Vi låtsas att han inte är där, vi låtsas att vi inte är ett. Han gick in i soptunnan, Edvin, jag kom box innan, det är free kill, kom. Kom. Hallå, hugg kom. Lite material, hugg så här bredvid. Men det här är free kill. Boxat. Hugg. Ute på crack. Död. Åh jävlar, vänta, jag kommer. Jag använder två bigs så kommer jag stacka på köks. Ja, jag har sex köks redan. Ja, okej, nice. Kan jag få sniperskott? Nej, ja. Eller jag ska ta den här sniper dock. Men... Alltså, vänta, hur mycket sniperskott har du? Jag splittar bara. Tack, jag har fyra. Okej. Okay. Va? Jag splittar. Då har du 28 ganska gott. Jag har typ 9 bara. Jag tror inte det leder. Gå tillbaka. Va? Det måste kolla på din stream och så vänder den och så. Åh jävlar. Wop! Vänta va? Stan! Ett uppe! Död, nice. Genom CP. Åh fy fan vad rädd jag blev. Så bra, skjuta på mig. Åh precis. Alltså tyvärr du kan inte vara med. Vi måste försöka komma upp idag. Alltså. Han sorry alltså, men du kan kanske vara med sen. Då har du byta. Kom. Vi behöver fan, eller vi kan inte pusha, då får vi WK det. Vi kanske kan ta dem med det. Vi har fått play. Ja, men vi går för nästa placement också. Kom, vi tar dem här på berget, kom. Om 2 år är nästa placement, så... Vi tar dem här. De här boxar är som att det är 30,000 poäng i FNC. 52. Han är bara handboxar mig. Vänta, 159. En är död. Okej, shit om. Kommer. Han blir snipad på toppen. Nej, jag bassar upp. Ett av bedan. Vi måste ner. De kommer breaka ner allt. Jag tar biggen. Ska jag placea bounce bara? Jag placear. Jag drar på ner. Nej, det är onödigt. Du kan bli laserad. Ja, vänta, var du förstås kan? Vi fick placement också, fett gud. Då vill du ha lila charge? Jag har lila charge. Jaha, vill du byta av? Nej. Jag hatar kram. Kom. Där. Ja, pusha dem var. De står och hugger på deras vägg bara. Lasrad. Cracked! Knockad! Det är en grabb bakom där. Jag crackade, han och sen splodade han sig själv. Kom. Oh, nice. De kommer inte på där. Nej, det är långt utanför oss, zonen kommer nu. Ja, vi ressa. Eller? Jag tror inte han kan. Jo, han restade. Ja, men det är döda han låg. Och då han är stormen. Och ja! Gör det in i flygen, bra. Fan, Benja, vart är du? Han där. Fan. Nästa placement är topp 3 eller 2, tror jag. Kan jag få min kill snart? Vi tar den här. Är det 47, Dink? Bra. WK som ingen annan. Han hillar, han hillar. 15 kill. Han kan ha poppa bygg, jag vet inte. I hans box. Stopp. Vänta, här. Nice. Jag tänkte stäcka dem. Det är skit. Vänta, hur många behöver du? Vänta, skit i det. 2 till för full stack. Vi måste ha alla. Det är fyra. Det är tre solos. Är det vi mot 3 solos? Ja, vi pushar här. Jag ramlar ner. Fucking cancer. Han boxar mig.
på att vi minnar alla min. Hallå, aktör. Jag vågar inte pusha. Ta, va? Ta. Jag använder köks. Okej, vi måste ha den här. Ja, vi behöver de sista killen. 105. In i hans box. Död. Förlorar vi, är det fett pinsamt. Nej, det gör vi inte. Hur många kills är det? Om jag är nu, det här har vi. Jag har 8. Nej, jag har 8. Vi kommer 11 kills upp. Åh, jävlar! Jag hyllar. Okej. Ja, han tar eld på mig. Död. Bra, Benja! Kolla hur mycket pengar du har nu. 5044. Du sa, kan jag få 5000 poäng idag, sa du förut. Så. Ja, så. Tjena, tjena. Hur mycket pengar har du exakt? 4970. Yes! Yes! Jag är om dig! Ja, du har kört en... Jag har ju för fan inte kört. Eller? Woho! Fan, ge mig ett applåd och exakt att jag är om Hamol Reformed. Nej, jag kan ta en fest, det är bra. Jag går på toa. Jag tryck på red dimmen har jag. Vinner vi igen eller? Hallå, är båda ni inne på streamen? Jag var. Oh. Så vänta, du är inne, Benja. Oh. Anta, är du inne? Nej. Okej, då är det bättre. Jag var däremot inne. Över 5000 poäng. Jag har aldrig haft 5000 poäng. Vi kommer få 6000 dollar. Ja, det har på varför inget. Jag har haft no skins för mig. Ja, men det är för att du köper performance point. Jag har alltid haft no skins. Men om vi spelar 5 timmar i rad nu, då kommer vi komma. Får ni det? Ja, ja. Jag kan spela länge jag vill. Hampus, får du? Får se. Vad Hampus, du bara, jag kommer tillbaka klockan 2. Nej, och sen måste vi köra 3 timmar. 6 till 9 också. Och sen 9 till 12 om vi kvalar. Vänta, vinner man något? Först är det vanligt, sen om man kommer vidare kommer man till kvartsfinal. Sen semifinal. Sen final. Och sen måste man vänta 2 veckor och då är det grand final. Vänta, är det, vänta, vilken menar du? Var kommer man med då? Mm. Menar du den här test-eventet eller vad menar du? Ja, alltså det är typ, det är 11 från varje week som kommer vidare till grand final. Ja, men menar du den här, vad heter det? Test-eventet. Mm. Ja, men det var inte ens idag. Vad menar du? Hallå, grand final, inte det World Cup? Ja, alltså det är FNCs grand final. Jag har en kill. Död. Nej. Det finns ju så Fortnite Championship. Inte World Cup. Nej, det ja, det. Men snälla, kubba inte iväg. Han har 0 HP typ. Jag kan ta honom. Eller det är 2 sekunder. 0 HP hade jag inte.
Nej, jag vet. Ja, oh, nice. Så då har vi 3 kills nu. Ja, det var, jag såg Steps, det var någon som sprang iväg. Eller? Jag går över till andra sidan, folk på mig. Okay. Det är någon på mig med, det är någon på mig med. Ja, jag pushar på mig. Han är fett långt. Fan, det kommer fler på mig, det kommer fler på mig. Okej, okay, Edwin kom till oss. Nej. Jag blir headshot snipad. Ja, någon kommer resa mig fort innan jag blir headshot. De kan nu försöka komma. En död. Två till på mig. Han mår big. Jag har inga material. Ja, oh, fuck. Du måste köpa resten på något sätt. Nice. Bra. Jag har full shield till mig och dig. Så ja. Nice. Jag har big. Ja, men jag tar inte den. Titta på han. Jag har minis och chags. Han är. Han står bara utanför. Jag har inga material och en SMG. 19. 22 vit. Du får ta han. Jag måste få på med. Nej, ta inte den. Jag har chags. Okej. Sen måste vi gå på bordet. Det är för... Vi hinner. Okej, nu drar vi. Då, okay, vi kan försöka gå runt. De är. Ja, oh. Oh, de alla tre här. Alla har morsat bra, jag går för kortet. Jag vill lägga. Jag blev hookad. Oh, jag är shitton. Är du död? Ja, jag har high ground. Nej, nice, jag kommer. Rebooten. Ja, kör. Jag kommer. Fuck, de flera är med liten. Fan, de hookar mig. Då. Bakom. Jag får finishen. Oj, jag skräck lite där. Sorry. Salinus. Jo, tack. Det är bra. Hur är det själv? Fan, vi måste ta 6000 poäng idag. Ja. Oh. Ja, men det är klart, det gör vi. Vi har varit Division 7 så länge. Kung är du, Linus? Kung. Vem har på min stream? Jag och klassen som snackar. Jaha. Har inte du slutat? Nej, jag har en lektion kvar. Det borde väl gå och farma typ arenapoäng alltså. Ett lag dödar man två, rebootar båda, sen dödar man dem båda två igen. Vad menar du? Men alltså att du... Det är vad stream, man går in med typ samtidigt som alltså, samma stream. Man är liksom 6 stycken och så försöker man komma in i samma game, så står den ena och bara rebootar där. Ja, teammate och så dödar man. Ja, det går. Men du kan bli bannad. Det var tvärkul, det var en kille på oss här i Twitch igår, han streamade. Han var från något land i Europa, typ, jag vet inte varför. Jag streamsnipade han varje game, seriöst. Tvärkul. Han hade ingen delay, så kom jag in i hans game varje gång. Men vänta, blev det fan? Hä? Nej, jag bytte ett typ varje match. Ja.
Nu ligger jag under 5000 poäng. Mm. Vi måste få ett favor placement. Alltså vad då? Jo. Ha. Jag har en grön, tack. Jag har en grå SMG och tack. Nice, jag har en grå, det är en grön level för mig. Ja, okej. Det borde börja att vi alltid landar på andra sidan. Ja, jag vet, men sorry. Jag kom inte. Jag behöver hjälp. Ja, du fick en kill, nice. Ja, de är ju sant. Jag kommer. Alltså jag är nummer 3, jag vet inte om man var nervös för att jag bara ställer mig på. Ja, men just nu. Bra, Edwin! Åh, snajparen är en fred. Tredje. Han måste snajpa dem. Nej, jag missar. Ja, ni får ta han. Jag lutar. Aldrig jag fick två slöp i sig. Men han går bara för placement, ska alltså. Men alltså, han tyckte att han inte vart i champs. Jojo, det är, alltså de innan har de ju också gått för placement, det är lätt. Alltså om man bara går placement varje game. De har bara för placement, alltså du fort på placement, första placement, sen så har du gått plus. Ja, men de där måste bara ha gått för första placement. Ja, exakt. De där var, alltså de var, helt så här gjorde jag när jag gick upp, kanske för typ en vecka sen hade jag 4000. Och på en dag gick jag upp så att det känns, eller jag fick typ 2000. Jag landade, här landade jag varje gång, det har jag ju sett, så gick jag typ kanske 3 kills, 5 kills average per game och kom typ topp 15 varje game. Jag ska dra fiska. Jag har kört splash. Åh, nice. Använd den. Jag kommer inte riktigt. Hur många har du? 2. Okay. Ja. Nice. Där är fisk då. Nice. Jag har plats att stärka. Hallå, Edwin, du kan uppgradera till blå taxor på ett. Ja, jag ska dra upp det här. Jag körde ut Tritan upp. Hallå, vad är det för colorblind mode, Edwin? Ja, vad är det? Nej, hallå, nej, du får ta honom. Jag kan stärka. Om du kunde ta upp de andra, då lägger jag fiskarna. De jag fick upp nu, jag har 3 stycken. Nej, men de är bra för rotation sen. Ja. Du har 3 stycken. Är folk där? En kan bli knockad. Ja. Det är knockad där. Det går berge. Det är en flopper på mig. Jag tar en fullmörkigt. Jag har 3 slurfish för dig. Vi tar det av dem. Jag tror det är av dem. Fan. Jag är inte så nära, jag springer mot dig nu. Pusha inte ut mig. Ja. Jag ska hämta fisket så jag kan fiska. Ja, jag har 3 slurfish. De är uppboxade. Jag skulle kunna gå runt allting typ. Vi kan hålla dem annars. De är fan långt bort. Ska vi pusha dem? Blå SMG om de vill ha. Hallå, stärker någon bigs? Nej. Campus? Nej, jag har minis bara. Ja, hur många har du? En. Big. Kasta Benny. Här är en big.
för jag har fett mycket. Oh, bra. Jag ser på det. Oh. Det är två bra under vattnet. Där. Han är där nu. Men vi får... Är det en solo? Eller nej, stormen kommer. Men... Jag tror det är en solo bara. Nej. Nej, det var det inte. Ja, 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 boss. 30. Måste komma till de skibban tror jag. Nej, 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 nej. Eller? Ja, jag tar så på hoten jag går. Jag går för det. Jag hänger med. Gå ni, gå ni. 20. Då vet jag att jag pushar själv. Jag kommer. 27 vit. Nice. Kika. Bra, bra. Oh fuck, jag ramlar ner. Vart är teamet? 6 mil. Av vilken? Ett upp, ett upp. Rotate, rotate, jag måste rotate. Jag har chilis. Jag har zero point, jag tar en till vattnet. Okej. Okay. Jag tar en pepper. Här, han måste ta en pepper. Du simmar tvärsnabbt med den. Jag vet. Pepper. Pepper. Han är typ lika snabbt som båt. Okej. Oh, you're being targeted, we don't know. Ja. Ja. 46. Jag måste heala sen. Det kommer in. Jag också. Jag taggade där. Ja, nu. Har du big? Jag har två slurpfish. Jag har big. Okej, då tar vi bigs eller? Båda har. Kom. Vi drar in först, ja. Nej, de pushar ju mig. Åh, jävlar. Kom. Spraya mig, då spraya mig. Det är bara du, tror jag. Jag tror det är du. 31. What the fuck? Han har pushat mig. 30, tror jag. Jag kommer dö. 32. Är ni cracked? Ett upp, ett upp! Cracked? Åh, jag är död. Vi försöker få finishen bara. Fan. Nej! Jag såg han inte. Fan. Nej, det är bra. Jag kan inte köra då. Jag har lektion. Det är lättare att få poäng i duo dock, för då får man poäng. Placement snabbare. Ja. Va? Vad händer om man går vidare? Vad händer man? Sa du? Vad händer om man går vidare? Jag går man vidare först då. Men, första var igår. Vad sa du? Första var igår. Där nu, där var du inne på qualifier 1. Det är tvåan. Ska vi köra? Eller menar du? Ja, alltså liksom första veckan då, alltså så här, som var förra veckan då. Då var det, först går man till kvartsfinal, semifinal, final och sen kommer 10 eller 11 av de som är i finalen till grand final. Så nu måste de vänta. Den här veckan är det samma, att 3700 går till kvartsfinal, 250 semi,
33 går till final. Sen går 10 av dem till Sir Grand Final. Och då måste de vänta till nästa. Och sen så har man nästa vecka på sig också. Så liksom alla de 3 veckor i rad. Och sen så är det typ, ha? Alltså om man kommer till Grand Finals, då vinner man minst typ några tusen dollar om man kommer upp sist, tror jag. Kommer vi göra det? Nej. Vi kan gå. Jo. Eller de 33 bästa styrelserna. Jag har full tjej, Barry. Jag har en pistol dock. Har du någon kiosk eller något? Ja, jag har en kiosk. Bra. Åh, oh, nice. Kan jag få den? Nej, jag tänkte inte mot den. Nice. Jag kommer till dig. Jag är med här. Okay, droppa in kiosken. Åh, oh, fuck. Jag har med ett kitamin. Var är det? Nej, jag droppar. Skit med genom fönstret. Droppa fort. Jag kan inte. De boxade mig. Det är cracked! Jag måste hila på. Jag har 6 ammo på. Ja, han är vit. Fan. Nej, men det var otroligt. Ja, det är det. Nomi laggade och jag hade glömt att vi hade den här workshopen. Fan, snackar han mot. Jag sa det i sånt fall. Jag glömde så jag var inte där. Han mutar sig, snälla. Nej, på workshop. Men han har ju någon ni gjorde något. Workshopen. Så jag var inte där, så om du kan berätta lite kort vad hon gick igenom och sånt. Hallå, hur gör jag så han inte låter? Göra. Va? Du kan muta honom. Går det i Discord? Vad sa du? Går det i Discord? Ja, du vet hur man kan muta folk. Har jag klickat på honom och så tar du bort, trycker du på mikrofonen. Kunde han inte bara muta sig när han drog? Ja, det kan inte det. Anna sa det. Jag drar miss igen. Nej, vi drar inte miss i hold drop. Katty. Hur mycket hade du förut, sorry? 4-5. Det har gått 500 plus på typ en timme. Kör för mig. Yep.
massa shotgunsar. Jag fick 50 shotgunsar. Nice. Shugs. Jag har inte lootat det här huset så du vet. Du kan loota det. Vilka poäng har ni nu då? Det är stor då. Hur mycket har du nu då, Edvin? Ja, jag har mer än dig, 7 poäng! Fast du kommer inte ha det efter det här givet. Nej, det vet jag inte. Hallå, hallå, ska vi bara ta en kill, sen hoppar vi ner och dör. Men då går du ju back. Ja, men då har vi lika mycket poäng. Nej. Nu ska vi hindra givet. Pratade ni om för liten kurs, just det, jag glömde stänga av micken. Jo, vi du kunde vara mute, fan. Oh nice, target en dog, då tar jag en ny bounty. Jag må kolla på streamen och mute oss. Va? Så här, kolla på streamen och mute oss. Kolla vad jag tar bli, ja. Jag har hittat 5 bigs. Vi drar till retail. Retail. Den här funkar inte, den här challengen. Vilken? Jag ska bara poppa lite. Vad har du försökt? Kom hit och, kom hit och fixa till dig. Man tar väl tag istället för lever? Jag vet inte. Jag brukar tänka det. Jaha, jag orkar. Hammo, vad gör du? Alltså jag gör det ibland, jag brukar... Hammo, tar du tack eller lever? Ja, jag tror han. Jag mutar, tror jag. Men de retail tog också 15. Fan, men det betyder att folk är så viktigt rådigt. Kan vi kolla ner här till den där? Ja, det kastar pepper till dig. Kasta över. Åh, oh, jävlar vad långt du kastar. Jag har profit. Okej. Jag har en pistol på. Och en shotgun. Oh, nice. Ja. Oh. Eller vill du ha den? Ja, oh, gärna. Tack. Har du sniper ammo? Ja, ah, skönt, jag har 19. Det är lugnt. Är det värt att pusha Marok? Jag vet inte. Jag är lazy. Jag är rotator bara. Kom, vi ringer typ hit. Vill jag fiska? Okej. Okay. Jag vill simma lite mer. Ja, fan. Jag har 2 flottar och 4 sådana här som jag har. Ja, just. Här är fishing spot. Tjena. Tjena. Jag behöver en AR. Jag
snö 3 flockar. Bra. Är det bra eller kebab? Folk! Kul. Oh! Folk fokusar dem också. Kom. De var hit oss. Vad skulle vi göra? Vi dubbelikar. Oj. Ah, en rocket launcher. Nice. Åh, han är fan vit, död. Var på. Oj, jag laggar nu, jag laggar. Här, minis, 4 minis. Kommer. 29. Droppar. Jag kommer. Jag dinkar, oh my god, han är ett toppe. Ah, han har tog mitt blink ett toppe, jag behöver hjälp. Död, nice. Hallå, ta dem där först. En på eller båten, ett toppe. Jag ska bara hitta och snipa honom fort. Så en till. Och jävla sådana. Alltså, det är fortfarande gå för sent, men tyvärr. Här. Det är 7 pers inne på streamen, det är fan helt sjukt. Nice. Kungen är inne på streamen. Här, det är bygg här. Skjuter den. Har du medkit eller något? Jag kan se in en thermal fish som jag kan ta. 2 HP. Nej, man får 15 HP av den, så. Men nej. Åh, jag har surfish. Ja, men jag kommer göra så sant. En flopper 6 minis, vad säker du på? 2 flopper, 2 slurfish. Okej. Okay. De då, och jag ser dem här borta. Jag har bara shotgun och har du ammo? Ja, jag har tvär mycket ammo till allting. Här. Du har inga rocket eller? Va? Har du några rocket? Där är de. Jag ska fan ha en Det är också en klar call flyer. Ja. Det är call flyer. Nästa vecka också. Jag vet, men det är ju rolig. Alltså det är ju större chans att vi kör båda. Jo. Det är en 2-10, nej. Alltså först måste man kolla första, sen andra och sen liksom. Gör byggtar. Ej, de är nära, hjälp mig. Om det är de har jag. Vart är de? Det är de är över den där, de där, här. Ja, här då. Han är här uppe. Sätt busken. Spräng dem, alltså spräng skiten ur dem. Ej, kolla, här är de. 2. 9. Jag ska försöka pricka på. Ej, vi fick placement. Då var jag chairs. Det är nice. Jag tror båda sniper.
ska jag hjälpa igen. Högrund. Konrad boxad igen. Han har lila attack. Ja, båda på mig. Jag ramlar ner, jag är långt ner. Jag droppar då. Fan, jag har bara typ 600 med. Jag tänker det, vi drar, det är många här. Det är mycket, ja. Åh, jag dör! Jävlar. Kommer. En låg. Inte i. Va? Vänta, den åkte förbi allt. Men alltså, han går in i stormen för mig. Han boxar upp i stormen, är jag seriös? Men alltså. Fan. Det är bra, det är bra. Ja. Du har mutat din mic. Jo, jag vet. Du kommer bli bannad igen. Varför menar du? Vad menar du? Vem? Ja, men grabb på streamen. Noob, du suger, du dålig. Annar. Jag tog bort han i 10 minuter. Och sorry. Jag tog bort han i 10 minuter. Permbannar han. Hallå, permbannar han. Nej, men det är kul. För att han slösar sin tid. Ja, det är sant. Liksom han har suttit i... 30 minuter. Nu ligger jag under 5 jävla tusen. Vi kör Team Rumble nu. Där, vad drar vi? Lämna. Da, fucking Team Rumble, what the fuck? Ja, lämna. Fan, det var lite kul ändå. Pers inne på streamen. Kungar, ni som är inne. Vill ni att streamen ska bli bättre så får ni gärna donera på numret som står längst till vänster, men det är helt frivilligt. Nej, katten bort. Catty. Hello, Catty. I'm going to fish now. Huh?
Hallå, jag tror jag blivit donerad. Ha? Jag tror jag blivit donerad. Nej. Jo, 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 jo. Okej. Ja, hej! Kelvin Karlström, om du får betyder mig. Hej, den här första donationen. Ja. Oh. Jag visste ju. Hallå, måste skaffa. Ja, det gör vad? Ska jag skriva top donation? Åh, oh, recent donation. Det är två lag till. Vill andra land vänster sidan nu? Johannes G. Och en lever. Och menis. De får hit oss redan. Jag har 45 kilo till någon. Här. Jag ska bara uppgradera min shotgun. Åh, jag blir snipad! Hallå, de pushar mig, jag har inga mat. Hallå, jag behöver hjälp. Hallå? Har varit bra att hitta emot. Tjena igen, strikes. Sextio på en och 30 på en annan. Nu var det blå. Moba, jag taggade. Jag crackade båda. Ja, det är lite svårt när jag spolar samtidigt. Ej, bort bakom oss. Hundra sju. Fan. Nej, kom igen nu. Thank you.
För jag tänker att vi ska prata om det, men han måste ju Vi drar Holly. Nej, ska vi dra Steamy? Ja, jag har slutat nu. Men jag ska göra en sak sen. Det går på en halv timme typ. Jag ska ut och gå. Idrott. Jo, men alltså, jag hann inte göra det på idrottslektionen. Använder du runkeeper så mycket i en bild? Ja, det är två som har extremt lågt dropp. Jag tar blå. Jag tar blå. Kommer knappt fram till och med. Man landar stora garagehuset. Det är fan bara när du landar andra sidan. Ja, det gjorde du. Jag har minis, jag poppar. Jag har ingen shield, men... Jag har minis, ready. Ja, det är dom där. Det är dom. Edvin, jag kommer inte. Skynda, det är Vapen. Upp. Ta hit bara. Jag är upp på taket bara. De är två nu. Bygg lite. Ta mini. De taggade lite. Bra. Ska vi ta dem? De är två. Ha väggen. Vänta, det är cracked. Vit. Ett av ett. Glad. Jag checkar. Jaha, nu checkar jag. Han kommer. Check två till. 62. Crack. Nej. Fan. Glad. Snickar du? Ta kopp. Jag är ute sen, Eddie. Bara någon. Sätt dig passagerarsätet. Och så gör du sönder ytan. Gör sönder ytan. Typ ta ut väggen eller något. Det går inte alls. Det har gått. Jag kunde ju, men då kanske de har tagit bort det. Jo, tack. Alltså, hur poäng har du? 4-8-8-8-8. Har du under 4-9? Ja, jag är under 4-9. Än så länge. Edwin, hur mycket är du? 4-9. Mitt. Hemligt. Nej, men Benja, hur mycket har du? Hemligt. Typ 3000 bara. Jag har fått många mina. Nej, jag får inte så 500. Vad fan, var det fel? Vadå, jag är ju champ, men alltså. Jag kunde göra, fast jag brände champ, så det spelar ingen roll. Men man kan inte gå ner från champ. Tack. Jag behöver shield sen. Manuel.
här mobbutplats en gång. Tack. Men du är ju så jävla smart. Jag ska börja sönda alla rutor. Jag har någon mini sen också. Jag har. Ja, droppar den. Får du ha ena, Edwin? Varför ska jag ha? Varför ska jag inte ut och båda? För Edwin tog ena för han behövde en. Ja. Jaha, jag tror han inte gör det. Kom nu. Ja, men nu ska vi. Men käften, Edwin. Jag har shagsplash, men du kanske inte vill ha det där. Jag har dragsplash. Nej, det kan vi inte. Men vad fan är det? Jo. Kom käft. Men vad ska vi göra i tiltet för? När vi kommer bara dö med pushar. Ska jag dra cirkel bara? Hej folk där. På mig, min box 75. Död. Nej. Shake. Dragon Breath gör så jävla mycket damage. Fucking smart är jag. Han hann inte få effekten. Men ja, nu har vi inte shakea. Jaha, men jag trodde du shake. Fan. Han shakear ju, men du dödade han för snabbt. Han där, där, de åker iväg där. Jag behöver sparskott. In i bilen, där borta. Jag vet inte vad som är. Låt mig köra. Där, de åker i en taxi. Ja, jo, jag har inget avskott. Åh, vänta, hur? Vad gick min snipe? Du träffar mig, tror jag. Vänta. Där är de. Jag åker över där. Jag har inget avskott, så att... Jag har 400 bara. Säkert det är ja. Det. Jag har stabila 30 i vapnet. Där, vänster. Vi satte på skrivbordet, till överkörningen. Hey, vi kör över han. Död, 105. Ett och ett. Jag kör. Jag taggar 198. 198 på han. Kika. Döda han inte den här gången. Nej, vänta. Du, Ben, jag får kika. Jag tog 198. Ja, nu behöver jag AR-skott här, boys. Så jag förtjänar hans loot. Jag har typ inget skott till någonting. Ben, jag lootskillar mig. Loot! Oh my god, jag är sjuk. 110 på han killen. Där är en också. Ja, har ni AR-skott eller något? 110 igen på han! Ja, men AR-skott någon. Men Benny har 400. Jag splittar. Jag taggade 110 två gånger, han blir fuckad. Jag långt, och där. Men vad gör du, katten? Alltså, han står på min skärm. Stå här på, nej, jävla... Jag trycker ner min skärm! Nej! Stopp min skärm! Ja, jag blir latrad. Jag har byggt dig. Nej, det är inte lugnt, jag. Ja, min katt är sjuk i huvudet. Kastar den över dig? Ja, det gjorde jag. Ska jag kasta katten över mig? Jag kan inte. Nej, jag menar. Byggen. Byggen, ja. De fulldippar. Off. 24. Där. På mig, typ. Där ner med. Ja, oh, det var ju de som drog. 30. Det är en bakom oss, tror jag. Fan, släppte jag sanden. Din? Han bygger inte en CP. Han springer bara. Jag kommer snipa han. Fan!
Ja. Hon... Oh my... Nej. Crack! Crack på det bakre skrinet som är längst bort. Man bygger inte ens. Är du dum i huvudet? Nej, stå inte på min skärm. Ja. Han ser ut för ingen. 104. Åh, oh, så har jag ett. Jag har tagit en 104, så det är lugnt. Go. Man kan inte få fan att skriva bort. Bort? Nej. Vi måste av man. Det är 3 point. Alltså. Ja, det här hade lätt att bli fint. Såg ni vad de gick? Jag bär fortfarande en dragon breath bara för att om jag kommer in i någons box. Okay. Vad fan är de? De har simmat, 100%. Ja, det är med. Det är från mig i huset här. Jag drar mig inte fram. De var inte så här. Jag drar mig inte fram. De kan sitta här. Hej folk där uppe också. Where bro? Marker. Okej, okay, om jag markerar. Ja. Yeah. De kan sitta i busken här med. Ja, yeah, baby. Han är... Nu är... katten under min fot. Alakba! Nej, det var ingen här. Okej. Okay. Jag hjälper att hitta ner supplier till så kan. Här sitter man säkert. Nej, jag gick precis in i boken. Nej, jag blev... Jag blev trippelsfred. Jag blev hjälp, de pushar mig. VIP. En är kvar uppe på berget. Öj, 30 vit bara! Han tar en bounce, det är 30 vit bara. Bra. Varför pushar de? Åh, de är tryhard. Har jag fattat ingenting av här? De är uppe. Men alla ska bara skjuta från alla. Här, jag kommer att kolla att alla tar dem i Elton. Fortsatt, ett och fem. Du är 10. Nice. Jag kommer dö av Elton. Fan, det är många. Jag har inte kommit dit. Fyra poppers. Hej, han må jag få poppers till. Jag har 2 poppers till. Du kan komma till mig. Kan jag få hjälp? Han må, kan du komma upp till mig? Nej, det är inte golvet på. Så nu. Åh, kul. Använder bara ett kit. Håll bara. Behöver du bygga? Eller med jag har bara med ett kit. Det enda jag gillar är jag. Ja. Ta allt. Det här är intens. Säkert inte. Har någon shotgun-skott än? Ja. Jag splittar, Wow! De har väggen, vi måste ta den. Låt mig, låt mig. Jag har den. Bakom. Trött! 8 HP! Jag är långt upp, jag släpper min jävla grejen upp. Du får ryssa, du kan lätt. Jag är med Benja. Åh, jag gick för ryssa så. Jag håller. Det är vår box. Nej fan, det är 20 pers här. Benja testade. Åh, Benja, dra Benja. Upp och över dem. Dra Benja. Men jag testade och går, det är ingen idé om jag går för det ska jag bara dö. Nej, du kan dra gå Benja. Över dem. Nej. Ja, vi fick det. De dör vi, alltså. De var ju fan helt coola.
Fan vad många lag det kom nu. Typ 20 per. Jag drar nu en halv. Jag kommer strax. Jag ska bara göra en sak i en halvtimme. Typ. Mm. Alltså, kör i två matcher. Det går en halvtimme. Nej. Jag är färdig. Benny likes that. Yeah. Wait, I'm gonna look in the kylskåp efter en risig frutti. Då drar vi. Jag vet inte. Hallå, efter det här gamet så ska jag ta... Vi drar mitt i, men efter det här gamet så ska jag ta en paus. Men är du dum? Men alltså, kommer den inte komma till 6000? Men jo. Nej, men hur mycket är det nu? Nu har vi bara börjat förlora. Men vi kan få den komma till 6000 alltså. Alla som är i tjänst är bara 8. Ja, det är mycket, men det är så här. Dra högra sedan. Nej, det gjorde inte det. Jag får slå en där. Ja. Jag vet inte också jävla många på den här sidan. Vi kan pusha den här killen. Han ilar, kommer pusha den. Vi pushar den till Thomas kom. På mig. Han är här. Kommer. Rest, fort. Ja, men Benja. Har du minnet? Ivan, de kommer. Nej. Ja, jag ska kanske lite som skit. Jag har chanslöst, men jag hoppar inte en jävla då. Kom, vi kommer till. Okej. Jag har ingen shotgun med plan. Här. Så jag kanske ska lasa dem. Och han har 30. Ja. Samman. Han är lasad. Ja, den fick jag dra. Ja, kom. Här. Åh, nu. Fan. Här. Det var jag. Jag ska dra ett. Okej, hejdå. Eller det går nog fortare, men max 20. Ja, kör då. Sen försöker vi gå igen. Alltså, gå för... Men sluta din stream.
Va? Sluta din stream. Aj, aj, aj. Så kan jag starta den sen så faller notis. Men orkar streama sen, vi kör ut den stream.